Liv, lite mer broccoli. Nej, det är okej, tack. Men broccoli är jättenyttigt. Det är förebyggande, massor med sådana där fytokemikalier. Det är lite sent att vara förebyggande nu. Liv. Men vad håller du på med? Vadå, vad är det som är problemet? Tror du att det är någon jävla grönsak som är avgörande, eller? Men gud, är du knäpp? Hon sa ju nej! Skaffa hörapparat! Jävla snillkärring.